Så här, brottslingarna kommer inte sluta begå sina brott förrän lagstiftningen ser till att de inte kan fortsätta. Och det kommer fortfarande. Det tar ett år att bara utreda lagarna. Det hade varit mycket bättre om vi hade gjort det här för länge sedan. Tänk om vi hade infört de här lagarna för 3-4 år sedan som vi krävde då. Då hade brottsbekämpningen varit mycket mer effektiv idag. Då hade färre skjutningar pågått i Sverige. Men nu är vi där vi är. Den förra regeringen ville inte göra detta. Vi har krävt under lång tid. Vi lovade i valrörelsen att vi skulle göra det. Och nu är vi framme och nu blir det ett paradigmskifte i svensk politik. Och när ser vi effekterna av det här paradigmskiftet? Jag tror alla förstår att jag kan inte utlova detta. Men jag tror att jag kan utlova att om vi inte gör förändringar, då kommer heller ingenting ändras. Det är väl alldeles uppenbart. Det här har pågått under lång tid. Alltså måste vi ändra lagarna. Nu blir det danska straff för svenska brottslingar. Och det är precis det som behövs. Visitationszoner, där har ju forskare, kriminologer pekat på att det här riskerar att minska tilliten till polisen i områden där man har det här. Hur ser du på den risken och vad gör ni för att tilliten ska vara stark för polisen i de här områdena? Och jag tror ju snarare tvärtom, att om polisen får större verktyg att upprätthålla tryggheten, då kommer många fler också ha tillit till polisen. Om fler vågar prata med polisen och vågar vittna, då kommer fler lita på domstolarna. Så jag tror precis tvärtom. Det finns alltid människor som är emot alla förändringar, som tycker att man borde ha kortare straff och göra så lite som möjligt. Jag tillhör inte dem, utan vi måste göra mer saker i Sverige. Men har de här forskarna fel? Jag säger inte att de har fel, jag säger bara att om vi fortsätter göra som idag, då kommer brottsutvecklingen fortsätta vara som idag också, och det tänker inte jag acceptera.